Anwend din egen teknik för att få dig till ett avslappnat medvetande. Ange din Absicht att använda denna meditation som ett verktyg för att manifestera en mer human och mindre grym behandling av djur på jorden. Alla violetta flamman från dess primära källa för att placera en skyddscirkel runt dig under och efter meditationen. Beden att överföra allt som inte tjänar ljuset.
Visualisera en pelare med strålande vitt ljus som kommer från den kosmiska centrala solen. Och sedan distribueras till centrala solarna av alla galaxer i detta universum. Visualisera sedan detta ljus som kommer in genom den galaktiska centrala solen och sedan går igenom vår galax. Och sen in i vårt solsystem och igenom alla varelser av ljus i vårt solsystem. Och sedan genom alla varelser på planeten Jorden. Och även genom din kropp till Jordens centrum. Visualisera detta ljus som flyter genom ditt hjärta och sedan genom dina händer direkt till alla djur på jorden. Omfamnar alla djuren och kryddar dem.
visualisera alla djur på jorden som får mer humana och mindre grymma behandlingar. Visualisera alla djur på jorden som lever i harmoni med människor, med glädje och fri från lidande. Ljusets seger.